Hallå. God eftermiddag på er. Det vi ska göra idag, det är att vi ska fortsätta med de här graferna med kortaste vägen. Och vi ska titta på cykler och negativa vikter, och så ska vi komma in på en annan algoritm nu. Förutom Dijkstras som vi har sett. Och den heter Bellman-Ford. Men vi ska börja med att titta tillbaka lite grann på den här relax-operationen som ni kanske kommer ihåg. Vad den var ju det här att hitta en genväg, en eventuell genväg. Vi har två noder, U och V kan vi kalla dem. Frånod och tillnod. Och så finns det en väg mellan dem. Och då ska vi kolla, blir det där en genväg? Och innan vi har kommit så långt så har vi kanske hittat en massa andra saker i grafen så här. Det kanske är så att den här hade kostnad 7 och den vågen där har kostnad 3. Det vill säga från startnoden kommer man dit till 7. Och ja, då har vi ju sett att den där då kan vi i tidigare steg i algoritmen sett att den kostnaden för att komma till den noden är 10. Och sen kanske det är så att kostnaden att komma hit är 5 och kostnaden på den här bågen är 2. Ja, när vi då gör relax här då på den här bågen här, alltså den här kopplingen mellan noderna. Ja, då ser vi att jo, men 5 plus 2 är 7 och det är mindre än 10. Så att nu har vi hittat en genväg här och då använder vi den istället. Det är det som är relax. Och för att repetera lite med Dijkstra här och relaxoperationen så låt oss ta en liten enkel graf. Den har 4 noder. Numrerade 1, 2, 3 och sen 4. Och jag gör en riktad graf nu så blir det lite lättare. För annars när vi kommer till exempel till 2:an så måste vi kolla om vi kan gå tillbaka till 1:an och så. Men det slipper vi nu. Vi har en startnod 1 och förstås avståndet D till den noden från sig själv är ju 0. Och så har vi kostnaden 3 där, kostnaden 1 på den bågen, kostnaden 2 och kostnaden 5. Och då kommer ni ihåg hur Dijkstra fungerade. Vi har en kö. Q. Och antingen så kan man då börja lägga startnoden där och sen lägga dit nya noder allt eftersom vi hittar vägar dit. Eller så gör man som de gör i boken att vi lägger alla noderna på kön från början. 1, 2, 3, 4. Och det gör ingenting att de kommer kanske i en konstig ordning för vi anger avståndet som vi har hittat hittills då. 0 till 1:an, men oändligt till alla de andra. För att än så länge har vi inte hittat någon väg alls. Och då är avståndet oändligt. Och så ska vi ta då från den här kön, ska vi ta den som har minst avstånd från startnoden. Och det är ju förstås startnoden själv, den har minst avstånd från sig själv. Så vi tar den från kön. Och sen ska man då titta på utgående bågar från den här aktuella noden vi jobbar med just nu, 1:an. Och ja, vi har 2 stycken. Vi kan gå till nod 2. Då sätter vi att avståndet, det vill säga den kortaste vägen vi hittills har hittat till nod 2 är 3. Och den kortaste vägen vi hittills hittat till nod 3 här, ja den är 1. Då måste vi uppdatera de här vikterna i kön. Så att 2:an har nu avståndet 3. Eller uppdatera avstånden, inte vikterna. Vikterna är ju det vi har på bågarna här. Och 3:an där, 1. Och igen då, vi ska ta den noden i kön här nu som är mest lovande. Det vill säga kortast avstånd från startnoden. Och vilken är det? 3:an, ja. Så vi tar den. Och så tar vi utgående bågar från den och det är ju bara den här till 4:an.
Och då hittar vi alltså ett kortaste avstånd. Hittills kortaste avstånd, det är 4. Som är 1 plus 5, det vill säga 6. Och så får vi uppdatera i kön här nu, så att där står det 6. Och det där gjorde vi ju, det här med att hitta ett kortare avstånd, hitta en kortare väg. Det var ju en relaxoperation redan det. Att 1 plus 5 är lika med 6. Och det är mindre än oändligheten det som vi hade från början. Alltså är det den som är en genväg och vi ska ta den. Sen ska vi ta den mest lovande igen. Och vilken är det nu? 2, ja, precis. Och då är det ju utgående bågar från den. Vi gör relax på alla utgående bågar. 3 plus 2 är 5. Och titta, det är ju mindre än 6. Så att vår relax på den här bågen här gjorde att vi hittade en genväg. Så då byter vi ut 4 där mot avståndet 6. Byter vi ut mot avståndet 5. Och då måste vi ändra det här i kön också. Och vad händer sen då? Jo, i sista steget nu så ska vi ta den ifrån kön. Och då är det ju bara den att välja på. Och den har inga utgående bågar, så att vi behöver inte göra någonting. Vi är klara. Men den här relaxoperationen här. Relax från nod 2 till nod 4. Och den har då kostnaden 2. Ja, den gjorde att vi hittade en genväg. Och vi kan ju köra samma exempel men med en annan vikt där på den bågen så att det inte blir en genväg. Bara för att se att det funkar då också. Jag gör samma sak igen här. Samma graf. Förutom att den här bågen från 2 till 4 har kostnaden låt oss säga 5 istället. Eller 4 kallade jag den i mitt exempel. Då gör vi det här också. Och den här är fortfarande 5. Ja. Precis som förut. Vi har startnoden 1. Avståndet till den från sig själv är förstås 0. Och avståndet till alla de andra. Vi har inte hittat några vägar än så att det är oändligt långt. Det är lika med oändligheten. Och vi lägger alla på kön här. 1, 2, 3, 4. Avstånd 0, oändlighet, oändlighet, oändlighet. Vi tar den första från kön. Ja, då gör vi att vi gör relax här då, så att vi hittar avståndet 3 till nod 2. Vi gör relax på den här så vi hittar avståndet d är lika med 1 till 3:an. Sen igen då så uppdaterar vi i kön här så att 2:an blir nu avstånd 3, 3:an blir avstånd 1. Vi tar den mest lovande som fortfarande är 3:an precis som förra gången. Vad hittar vi där då? Vi hittar avståndet 5 här till 4. Så ni är väl relax på den här då. 3 till 4 så har vi hittat en genväg från jämfört med oändligheten som är 1 plus 5, det vill säga 6. Och då får vi ändra 4 här så att det står 6 där. Och vilken är mest lovande nu? Ja, som förra gången. Det är 2:an som är mest lovande nu. Så vi tar den. Och kolla då om det här är en genväg. Vi gör relax på 2 till 4 som nu kostar 4 då. Och är det en genväg? Nej, det är ju inte det. Så att den här gången så gör relaxoperationen ingenting för att det var ingen genväg. 3 plus 4 är lika med 7 och det är större än 6. Så att den här gamla vägen vi hade, den var längre. Eller fel, den gamla vägen var kortare. Den nya är längre. Och precis som förut, man ska ju dessutom köra slut på algoritmen så att vi tar 4, inga utgångar. Okej. Så var det lite repetition av hur Dijkstra fungerar också. Och vi ska titta lite bara som delvis repetition på cykler och negativa vikter här. Exempel på en cykel.
Till skillnad från en cykel som man cyklar på. Då. En cykel. Vi har den här lilla grafen. 1 och 2. Och så har vi en båge från 1 till 2 som kostar 3. Och en båge tillbaka från 2 till 1 som kostar 2 kan vi säga. Är det ett problem att det finns en cykel? Ja, möjligen skulle det kunna vara det för vissa algoritmer att de kör fast i det här på något vis. Men för grafen i sig så är det inget konstigt. Liksom kortaste vägen från 1 till sig själv, ja det lär ju vara 0. Och kortaste vägen från 1 till 2 lär ju vara 3. Visserligen så kan man ju göra så här att man kör från 1 till 2 och sen tillbaka till 1 och sen till 2. Ja, det enda man har gjort är att man har kört ett extra varv. Så att kostnaden då blir 8 istället för 3. Men det är ju dumt att göra så. Och vi kan ju kolla att Dijkstra klarar av det här. Vi sätter start 1. Vi sätter distance 0. Vi sätter distance oändlighet. Som vi brukar göra. Vi lägger bägge på kön här. Nummer 1 och nummer 2. Med 0 och oändligheten. Och så tar vi den mest lovande från kön. Ja, det är ju förstås ettan som vanligt. Här är startnoden. Och följer utgående bågar. Ja, vi gör relax på 1 till 2. Ja, men titta. Det är en genväg jämfört med oändligheten. Så vi har då hittat en väg med kostnad 3 till nod 2. Och så skriver vi dit en 3 där då. Med de eventuella omflyttningar i kön som behöver göras när avstånden ändras. Och vad händer sen då? Ja, vi ska ju köra färdigt algoritmen så att vi tar den sista noden från kön, 2 här. Och ser om vi kan göra relax på utgående bågar. Och utgående bågen från 2 är ju tillbaka till 1. Vad skulle kostnaden bli då? Ja, 3 plus 2 är 5. Så den här nya vägen tillbaka till 1 kostar 5 och det är ju mer än 0 så att ja, som man kunde gissa då så är den längre än den vi redan hade. Så att vi relax kommer inte att ändra någonting och vi är alltså klara. Så att Dijkstra kan hantera cykler, det är inget problem. Vad händer nu om vi har negativa vikter? Till exempel den här grafen. Vi startar i nummer 1 här och så kostar det minus 2 att åka till 2. Är det ett problem? Ja, bara om det är en cykel. Och förstås, beroende på vilken algoritm man använder så kan det hända att algoritmen får problem. Men det här är ju inget konstigt. Avståndet till 1 från sig själv är 0 och avståndet till 2 från 1 är minus 2. Det vill säga, man tjänar 2 på att åka från 1 till 2. Inget konstigt. Och vi kan ha cykler. Vi kombinerar negativa värden. Låt oss säga att den där är samma som vi hade där. Och sen kan man komma tillbaka till 1. Och den bågen kostar 3. Har vi ett problem nu? Ja, samma som förut. Det kan ju hända att det finns algoritmer som får problem. Men det är ju inget konstigt. Liksom, kortaste vägen från 1 till sig själv kommer att vara 0. Kortaste vägen från 1 till 2 kommer att vara minus 2. Vi tjänar 2. Och försöker man då köra runt i cykeln här. Från 1 till 2, då ligger vi på minus 2. Kör vi tillbaka till 1. Minus 2 plus 3 blir plus 1. Ja, plus 1 är ju längre än 0. Så att det är ingen mening att köra i den här. Och försöker jag köra flera varv så blir det bara dyrare och dyrare. Så att det där är inte ett problem för själva grafen. Det som dock kan bli problem
Det är om vi fortfarande har, låt oss säga, minus 2 här. Och sen kanske den där tillbakabågen kostar 1. Vad är problemet med det då? Ja. Kör jag från 1:an till 2:an, minus 2, ja. Sen kör jag tillbaka till 1:an, och då ligger jag plötsligt på minus 1. Och sen kör jag ett varv till, minus 2, minus 3, minus 4. Så kostnaden för att åka till 2:an, ja, det beror ju på hur många varv jag kör. Det blir mindre och mindre, jag tjänar mer och mer pengar. Kör jag 1 miljon varv så har jag tjänat 1 miljon när jag kommer hit. Kör jag 1 miljard varv har jag tjänat 1 miljard. Så att det går mot minus oändligheten. Det blir bara mer och mer pengar vi tjänar ju fler varv vi kör. Så att det här är ju ett problem, en negativ cykel. Lika med dåligt skriver jag. Det är ett problem med själva grafen. Inte med vilken algoritm man använder. Däremot negativa vikter på bågarna behöver inte vara ett problem i sig. Men vi har väl sagt sen förut, tror jag, att Dijkstras algoritm kommer inte att klara av att hantera negativa vikter. Och vi ska se ett exempel på varför Dijkstra inte kan hantera negativa vikter. För vissa specialfall så kan den göra det. Kör Dijkstra på den här, ja, då kommer den ju hitta minus 2 kostnaden här och funkar jättebra. Men om man har en lite mer komplicerad graf som jag ska rita upp nu, så kommer vi att se vad det är som går fel i Dijkstras algoritm. Jag tar en något mer komplicerad graf. Vi har 5 noder nu. 1, 2, 3, 4 och 5. Och från 1 till 2 kostade 3. Från 1 till 3 kostade 1. Den påminner om det vi hade förut. Från 2 till 4 kostade nu minus 5. Och från 3 till 4 kostade 1. Från 4 till 5 kostade 2. Och från 3 till 5 kostade 4. Och startnoden är 1. Det är ingenting som säger att startnoden alltid måste vara den som är numrerad 1. Men vi brukar göra så. Ja! Och den här grafen, är det något problem med själva grafen? Nej, det är ju inte det. Kostnaden för att åka från 1:an till 4:an, ja, den är minus 2, så vi tjänar 2. Och sen kan vi åka vidare till 5:an, minus 2 plus 2 blir 0, så att det är gratis att åka till 5:an. Men vad gör då Dijkstras algoritm med denna? Ja, vi gör samma som vi gjort förut. Sätt avstånd 0 på startnoden och avstånd oändligheten på alla de andra. Och så lägger vi alla noderna på kön. Vår prioritetskö där vi tar den mest lovande hela tiden. 1, 2, 3, 4, 5, 0 till 1:an och oändlighet till alla de andra. Och vad gör vi sen då? Jo, vi tar, precis som vanligt, den mest lovande, det är ju 1:an. Titta på vilka utgående bågar som finns från den. Och så kör vi relaxoperationen för att se om vi hittar några genvägar. Och det gör vi för att från 1:an till 2:an kostar det 3. Och det är ju mycket billigare än oändligheten, så jag ändrar. Det hittills kortaste hittade avståndet till nod 2. Från oändlighet till 3. Och vi har ju dessutom den här pi som anger var vi kommer ifrån. Men den har jag hoppat över här. Även till nod 3 kan vi komma med kostnad 1. Och så måste vi uppdatera i kön här också. Så 2:an blir 3 och 3:an blir 1. Vilken är mest lovande nu? Ja, det är ju 3:an förstås. Så att vi tar 3:an från kön och så hittar vi vart vi kan komma från 3:an. Ja, vi har ju till 4:an.
Så vi gör relax på den bågen. Hittar den lite kortare vägen och oändligheten. Så att 1 + 1 är ju 2. Så vi har hittat avståndet 2 där. Och vi kan komma till 5:an också. Med kostnaden 1 + 4. Så vi har hittat avståndet 5 till nod 5. Och vi måste uppdatera i kön också så att 4:an uppdateras till 2 och 5:an uppdateras till 5. Vilken är mest lovande nu? Fyran, ja. Med avståndet 2. Så att vi tar 4:an. Och nu kanske ni börjar kunna se här vad som är problemet. Jag gör relax på bågarna från nummer 4 här. Och det är ju bara 1 till 5:an. Och 2 + 2. Ja, där lyckas relax. Jag hittar en kortare väg. Nämligen 2 + 2, 4. Så jag ändrar 5:an till 4. Och då måste jag ändra här uppe också. Ändra till 4. Och sen är jag klar med nod 4. Och det är ju ett problem att jag är klar med nod 4. För att det finns en billigare väg till nod 4. Men vi kör klart algoritmen så tittar vi på vad som gick galet här. Den mest lovande nu, ja, det är ju 2:an. Så nu hittar vi den här kortare vägen. Vi gör relax på den här bågen som har vikten minus 5. Vi upptäcker att, jo men titta, man kan ju komma till 4:an med D är lika med minus 2. 3 plus minus 5 är minus 2. Och vi ändrar 4:an här till minus 2. Men 4:an har vi ju redan tagit bort från kön så att den får en kortare väg kommer vi inte att ha någon nytta av. Jag hade tagit 2:an från kön. Och det sista vi ska göra, ta 5:an från kön. Och den har inga utgående bågar så att vi är klara. Och vi har alltså inte hittat den här vägen 3 minus 5 plus 2 lika med 0. Utan vår kortaste väg tror vi är 4 lång. Och problemet med det var just att vi hade den här negativa vikten. När vi höll på och jämförde den noden här och den noden här för att se vilken vi skulle ta först. Ja, då var det ju den som var mest lovande. Vi hittade en väg hit som var värd 2. Och vi sen gick vidare med den. För att den här hade ju 3. Och vi tänkte att, eller Dijkstras algoritm tänkte att ja, här är det 3 långt, här är det 2 långt. Och vi kan aldrig hitta en kortare väg när den, ska vi säga, närmaste som finns är har avståndet 3. Så 3 plus någonting mer, ja, det måste ju bli mer än 2. För att den tänker sig inte på att det kan finnas negativa vikt. Så vi gjorde den här först innan vi hade hittat den här kortare vägen till nod 4. Så det här är ju då egentligen fel svar. Vad gör vi åt det då? Ja, man kan ju tänka sig förstås att vi gör om Dijkstras algoritm så att den inte bara tittar på den mest lovande noden utan på något vis på alla noder. Men då förstör vi hela idén med Dijkstras algoritm. För att i och med att den tittar på den mest lovande noden. Den som fortfarande ligger närmast Örebro, om man ska uttrycka det som på det sättet. Om vi har kartexemplet från förra gången. Det gör ju att den blir ganska effektiv. Den
jobbar inte med en massa onödiga vägar, utan den hittar den kortaste vägen på ett ganska effektivt sätt. Om man tar bort det, ja, då blir algoritmen visserligen att den hittar vägar, men den blir sämre. Den blir långsammare, tar längre tid, värre tidskomplexitet. Vi skulle ju kunna lappa och laga lite på algoritmen. Om vi gör relax igen. På den här bågen här. Vi gör en enda relaxoperation till. Från nod 4 till nod 5 med kostnaden 2. Hittar vi den här, det rätta avståndet då? Ja, det gör vi. För 4 är minus 2. Plus 2 blir 0. Och då skulle vi då hittat d lika med 0 här. Det här avståndet. Problemet med det då, att försöka lappa och laga på det viset, är att just i det här fallet räckte det med att göra relax på en enda båge. Hade det fortsatt att vara pilar bort här, så hade vi behövt göra det på fler. Och vi vet inte hur många bågar vi egentligen skulle behöva titta på och göra relax på igen. Och vi vet inte ens i vilken ordning det ska göras. Det kanske behöver göras flera gånger på varje båge för att hitta vägar här. Så att det är svårt att laga Dijkstras algoritm så att den funkar för negativa vikter. Utan det vi gör istället är vi byter till Bellman-Ford. Och vad är då Bellman-Ford för något? Bellman-Fords algoritm. Jo, det vi ska göra nu är att vi ska lämna det här, den här liknelsen vi har haft tidigare, att det är en grotta med gångar och rum. Och så har vi ett startrum vi startar i, och så går vi till de andra rummen genom gångarna. Och från ettan kan vi gå till tvåan och trean, och så vidare. Utan nu tänker vi oss istället att vi tittar på det här uppifrån. Vi ser alla bågarna, alla gångarna. Det kan vara små öar med broar emellan eller någonting. Eller så tänker vi oss bara att det är en datastruktur som vi kan hoppa runt i hur vi vill. Och så hoppar vi runt i den hur vi vill. Vi går runt och gör relax på bågar. Och det kan vi göra i vilken ordning som helst. För att i datastrukturen så har vi något sätt att hitta alla bågarna. Och så gör vi det tillräckligt många gånger. Och vad då? Tillräckligt många gånger. Ja. Om vi tänker oss en lite annorlunda graf här. Den här grafen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Och så har vi en startnod nummer 1. Som förstås har avståndet 0 till sig själv. Och sen har vi de andra, låt oss säga den där är 1, den där är 2, den där är 3, den där är 4 och den där är 5. Nej, fel. Nu numrerar jag dem jättedumt här. Det är ju 6 stycken noder. 1, 2, 3, 4, 5, 6 säger vi. Och det finns en väg från ettan till tvåan som kostar 3. Det finns en väg från tvåan till trean som kostar 2. Från tvåan till femman som kostar 1. Från femman till fyran som kostar 1. Och från fyran till sexan som kostar 2. Från femman till sexan som kostar 4. Ja, det spelar inte så stor roll. Det är bara för att vi har ett exempel att titta på här. Och precis likadant som i Dijkstras algoritm så börjar vi med att sätta avstånden på alla de här. Och innan vi har hittat några vägar så har vi inga avstånd, utan vi kallar det för oändligt avstånd.
Och så sätter vi igång och börjar göra relax på alla de här 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken bågarna. Och det råkade vara 6 stycken bågar och 6 stycken noder, men det är bara en slump. Ja, och algoritmen är ju inte en människa, så att den vet egentligen inte i vilken ordning vi borde göra det här. Utan vi bara gör relax på allihopa. Vi kan ju börja från höger här. Relax på bågen från 4 till 6. Hittar vi ett kortare avstånd? Gör vi verkligen det? Här står det oändligheten. Där står det oändligheten. Vi har hittat ett avstånd som är oändligheten plus 2. Ja, det är ju fortfarande oändligheten och det är ju inte kortare. Alltså, vi har inte hittat något nytt hittills kortaste avstånd till sexan för att vi vet inte hur långt det är till fyran. Så, nej, relax på den här misslyckades. Vi kan göra relax på den där. Har vi hittat det kortaste avstånd? Nej, femman har vi ingen väg till. Så kostnaden för att ta sig till femman är oändligheten. Oändligheten plus 4 är i alla fall inte kortare än oändligheten. Så att den där misslyckades också. Vi kan ta den här från 4 till 5. Eller för den delen från 5 till 4. Jag har ju inte ritat några riktningar så att det här är då en dubbelriktad graf. Åh, nej. Där kan vi inte göra något heller. Utan vilken av alla bågarna är det vi kommer att kunna göra relax på? Precis. Den här från 2 till 5 misslyckas, den mellan 2 och 3 misslyckas. Men när vi kommer hit till den här bågen här. Ja, men titta. Nod 1 kostnad 0. Så 0 plus 3. Ja, men titta. 0 plus 3 är 3 och det är mindre än oändligt. Så nu har jag hittat ett avstånd till nod 2 här. Och det var ju otur att vi började från höger. Hade vi börjat från vänster, då hade vi ju kunnat först hitta avståndet 3 till nod 2 och sen jobbat oss vidare till nod 5, avstånd 4 och så vidare. Men vi vet inte från början vilken ordning som är den bästa, utan vi bara går igenom alla bågarna. Och oavsett vilken ordning vi gör det så kommer vi ju att lyckas med den här biten här. Sen då? Då gör vi samma sak en gång till. Gå igenom alla bågarna och kör relax på allihopa och se om det är en genväg. Och dumt nog börjar från höger den här gången också. Kan vi göra relax på 4 till 6? Nej. Från 5 till 6? Nej. Men när vi kommer hit från 2 till 5. Den kan vi ju göra relax på för att vi vet att avståndet till tvåan från startnoden är 3. 3 plus 1 är 4. Så vi har hittat ett nytt avstånd till nod 5 här, nämligen 4. Så att den här bågen är klar. Och även den här från 2 till 3. Ja, även där så lyckas vi göra relax. Vi har hittat en genväg. Så att till 2 kostar det 3 plus 2. Så till totalt till 3 här så blir det 5. Och vi har lyckats med den där. Ja, så vi kör vidare. Nästa varv att gå igenom alla bågarna och köra relax på dem. Ja, men titta. Vi kanske börjar med den här. Nej, jag ska inte ringa in den. Ja, 4 till 6, eller för den delen 6 till 4, går inte att göra någonting med. För att det är oändligheten plus 2. Det blir inte kortare. Däremot, den här från 5 till 4, ja, men då hittar vi ju en väg här som har kostnaden 5. Och från 5 till 6 hittar vi en väg också med kostnaden 4 plus 4, 8. Så att nu har vi hanterat de här bågarna. Och så har vi egentligen en båge till här.
som vi behöver göra något åt. Och i det här fallet så kan vi göra relax på den. Den här sista. Ja, vad hittar vi för något? Det kostar 5 att ta sig till 4:an. Plus 2 att ta sig till 6:an den vägen. Det blir 7. Men den tidigare kortaste vägen vi hittat var ju 8. Så att gå den här vägen, 3 plus 1 plus 1 plus 2, kostar 7. Att gå den här vägen, 3 plus 1 plus 4, kostar 8. Så nu har vi hittat en genväg. Så att vår relaxoperation här på slutet hittar en genväg. Så vi gör uppdatera kostnaderna för att ta sig till sista norden här, till 7. Och som sagt, vi brydde oss inte om att gå i någon särskild ordning, att börja i startnoden och jobba oss fram i grafen som vi har gjort med de tidigare algoritmerna. Utan vi bara hoppar runt hejvilt. Men i varje iteration av det här så går vi igenom alla bågarna. Det behöver inte vara samma ordning, men vi behöver gå igenom alla bågarna. Och när vi har gjort det tillräckligt många gånger, ja, då är vi klara, som vi såg här. Frågan är då, vad är tillräckligt många gånger? Hur många gånger måste vi gå igenom alla bågarna i grafen som vi gjorde här? Ja, räcker 1000 gånger. Ja, kanske för den grafen. Men för en större graf så räcker det kanske inte. Utan vi får titta på, vad är värsta fallet som kan hända? Ja, hela tiden så är det ju så att vi kan bara lyckas med relax om vi har lyckats med relax på de tidigare bågarna i vägen från startnoden. Och det värsta fallet här, om jag suddar ut Dijkstra. Worst case här. Ja, det är ju att de ligger på rad. Här har jag lite saker som förgrenar sig. Men om det är så att från, låt oss säga, startnoden, så ligger alla på en rad här. Och så vill jag hitta kortaste vägen till 5:an här. Ja, vi såg att börjar man här så dåligt, dåligt, dåligt. Men i varje varv när jag går igenom alla så kommer jag ju att hantera den här. Det kommer jag göra. Och den här kedjan hade ju bara blivit kortare om vi hade haft någon form av förgrening som vi hade där borta. Så första varvet klarar du där. Sen i nästa varv, ja, har jag tur så börjar jag med den. Och sen kan jag bygga vidare med den. Men har jag otur så gör jag den här mellan 2:an och 3:an sist. Men oavsett när jag gör den så klarar jag av att hitta en kortare väg här till 3:an. Och om vi hela tiden tänker oss att vi har maximal otur här, att vi gör den som vi skulle behövt göra först, den gör vi sist istället. Då ser vi att, ja, jag behöver göra 4 stycken varv med att gå igenom alla bågarna. Och varför är det 4, varför är det inte 7? Jo, det är ju för att jag har 5 noder. Så att för antalet noder minus 1. Gå igenom alla bågar i grafen. Alla bågar och gör relax på den bågen. Då kommer jag garanterat, första gången som jag kör det här och går igenom alla bågar, kommer jag ha
relaxat den, andra gången den, tredje gången den, fjärde gången den. Och man brukar strunta det här med minus ett för att det är... Ja. Ja, i och för sig. Det kan faktiskt vara så att vi har så där. Det kan vara så att vi behöver ha... Vi behöver ha... antal noder. Så att jag tar bort minus ett. För att få med den här sista möjligheten som faktiskt kan finnas där. Även om vi ofta inte har det i grafer. Så behöver jag gå igenom... Antal noder stycken gånger behöver jag gå igenom alla bågarna. Så att jag har två stycken nästlade loopar, en loop inuti en annan loop. Så har jag 1000 bågar och 100 noder, ja, då blir det 100 000 försök att göra relax. Varför är det för antal noder här? Man kan ju fråga sig, borde det inte vara för antalet bågar? Borde jag inte, om jag har fler bågar, behöva göra fler försök? Ja, man tänker sig så här att, säg att vi har den här väldigt enkla grafen, 1, 2, 3. Och så har vi ett stort antal bågar här mellan varje par av noder här. Ja, i första varvet så kommer vi ju att hitta kortaste vägen till tvåan. Så vi kommer första varvet att gå igenom alla bågarna. Och har vi otur att köra alla de där först och sen de här. Ja, relax tar ju bara den kortaste. Så tar vi en lång först och en ännu längre sen. Och sen en kort. Den kortaste kanske är den där i mitten. Och sen några längre. Ja, det är bara den kortaste som vi kommer att spara på, så att säga. När gör vi relax på en lång, ja, den är närmare än oändligheten. Vi gör relax på en som är ännu längre. Ja, då händer ingenting. Vi gör relax på den här som är kortast. Ja, då hittar vi en hittills kortaste väg. Och sen har vi några som är längre igen då. Då gör relax ingenting. Så att i första varvet i den yttre loopen, där vi går igenom alla bågar, då kommer vi då att hitta vägen till nummer två. Och sen nästa gång så går vi igenom alla bågar igen. Då kommer vi hitta... närmaste vägen till nummer tre. Så vad Bellman-Fords algoritm gör är alltså att vi har två nästlade loopar. Först så i den inre loopen går vi igenom alla bågar och försöker göra relax. Se om den här bågen är en genväg. Och sen upprepar vi det antal noder stycken gånger. Och det funkar. Det som är spännande nu som ska titta på efter rasten, det är att det här kommer att fungera även för negativa vikter. Och vi kan till och med få det att funka för negativa cykler. Men det tittar vi på efter rasten. Vi ska fortsätta med Bellman-Ford här. Och det som jag skrev upp där längst till höger, ingen kö och inget för alla grannar. Vi kommer ihåg att med Dijkstras algoritm så har vi vår kö som ska vara en prioritetskö. Vi ska, när vi tar en nod från kön, så ska vi gå igenom alla utgående bågar för att se vart man kan komma. Allt det där slipper vi med Bellman-Ford. Det enda vi behöver göra är att göra relax en massa gånger. Tillräckligt många gånger. Och det kanske svåraste med Bellman-Ford är egentligen att... troliggöra för sig själv att den funkar. Alla dessa relax. Men om man tänker sig igen en sån här väldigt enkel graf. 1, 2, 3 och så har vi några bågar här. Vi tar två mellan varje nod bara för skojs skull då. 1 kostar den, 7 kostar den, 1 kostar den och 5 kostar den. Ja, vi ser ju att om vi nu tänker oss att det är en riktad graf den här gången.
För att komma till trean så kostar det 2. Det ser vi ju. Och vad Bellman Ford gör, det är att den alltså för antalet noder, det vill säga 3 gånger, ska vi gå igenom alla bågarna. Och om vi nu tar det i sämsta möjliga ordning. Först den här. Och jag kan skriva lite här med avstånden. D lika med 0, D lika med oändligheten, D lika med oändligheten. Och startnoden 1. Om jag börjar med de där bågarna till höger mellan 2:an och 3:an. Ja, det går ju inte att göra någonting med dem. Jag försöker relax på den där, funkar inte, relax på den där, funkar inte. För oändligheten plus 5 är fortfarande inte mindre än oändligheten. Och så kommer jag till vänster här. Ja. Då kommer jag ju att ta en av de här två först. Säg att jag tar den billigaste först. Då har jag hittat en billigare väg än oändligheten till 2:an, så D1. Om jag sen gör 7:an. Ja, det gör ju ingenting att jag gör den här bågen här nere nu, för att den är ju inte kortare. Så när jag försöker göra relax på den, ja, så 0 plus 7 är 7. Det är inte mindre än 1. Så att den där, vi hanterar den, men det händer inget. Då har vi gjort det första gången. Första gången har vi gått igenom alla bågarna. Så gör vi samma sak andra gången. Och då kan vi börja från vänster den här gången, bara för skojs skull. Ja, än en gång så tittar vi på den här bågen från 1 till 2 som kostar 7. Ja, den är ju inte billigare än den andra, så att ingen förändring. Den övre bågen som vi redan har hittat att det är den billigaste vägen. Ja, den är ju inte billigare än sig själv. 0 plus 1 är 1 och det är inte mindre än 1, så att ingenting händer där heller. Utan det är först när vi kommer till de två bågarna till höger som det händer saker. Låt oss säga att vi börja med den dyra först, den översta. Och jag ska inte sätta en ring runt den, vi ska inte ta den, utan vi ska bara titta på den. Vi försöker göra relax på den. Ja, 1 plus 5 är 6. Det är bättre än oändligheten, så vi har hittat en ny billigaste väg. Jag skriver D lika med 6 här. Och sen har vi den där nedre bågen som är där 1. I nästa steg. Ja, avståndet till nummer 2 är ju 1. 1 plus 1 är 2. Och det är billigare. Så nu hittade vi, när vi gjorde relax, så hittade vi då en billigare väg. Och vi hittar den här som är värd 2 då. Och då har vi gjort det 2 gånger. Och då skulle man kunna tycka att vi är klara. Ja, i det här fallet. Men det skulle kunna vara så att det finns en extra här borta då som är värd någonting. Minus någonting eller plus någonting. Så att för att den bågen ska funka också, så behöver vi köra allt sammans en tredje gång. Så att en orsak till att det funkar här då med Bellman Ford, det är ju att det spelar ingen roll i vilken ordning vi gör relax. Gör vi relax på något som vi inte kan göra relax på, ja, då händer ju ingenting. Det är först när vi kan göra relax och vi faktiskt hittar en billigare väg som någonting händer. Okej. Okay. Så egentligen så är Bellman Ford enklare. Däremot så kan den ha sämre tidskomplexitet än vad Dijkstra har. För att jag gör ju massor med relaxoperationer som i Dijkstra så behöver man inte göra lika många. Låt oss ta det där exemplet som Dijkstra misslyckades med. Med den här minus 5-bågen. Samma som vi körde Dijkstra på. Vi har nod 1, nod 2, nod 3, nod 4
Och Nord 5. Och 3 är den, 1 är den. Minus 5 var ju den där. 1, 2 och... Fyra var den där. Så. Ja, startnoden måste vi fortfarande veta, det är ettan. Och avståndet till den är ju noll. Och avståndet till alla de andra är oändligheten. Till att börja med. Det är samma initieringsloop som vi gör för Dijkstra. Så att alla hittills upptäckta kortaste avstånd till oändlighet. Och så sätter vi igång och tuggar igenom och gör relax på alla de här. Gång på gång. Och så länge vi är här nere i grafen så hittar vi ju ingenting. Men för att göra det i sämsta möjliga ordning igen. Vi ska göra det 1, 2, 3, 4, 5 gånger. Gör 5 gånger. Gå igenom alla. Relaxa alla. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bågar. Och vi ser till att göra det i sämsta möjliga ordning. För att vara säkra på att det funkar. Det kan ju vara så att man har tur och börjar här uppe. Men det är ju inget man kan lita på att det råkar bli så varje gång. Så vi måste, det måste ju funka för alla fall. Så vi börjar nerifrån. Går inte att relaxa, går inte att relaxa, går inte. Men de här två. Bågen från 1 till 2 och bågen från 1 till 3 går. Och då hittar vi ju avståndet 3 till nod 2. Och avståndet 1 till nod 3. Då har vi gjort detta en gång. En gång. Och sen går vi igenom alla bågarna igen. Vi kanske, för att göra sämsta möjliga ordning igen, så börjar vi med den här. Den längst ner, ja. Och en leten plus 2. Nej, funkar inte. Men de andra kan vi göra något med. Den här minus 5-bågen nu. Ja. Avståndet D är lika med 3 till 2an. Minus 5 ger minus 2. Så vi har hittat avståndet minus 2 till 4an. Vi tar bågen från 3an till 4an. Ja. 1 plus 1 kostar 2, går den vägen. Men vi har hittat en som är billigare. Minus 2 är billigare än 2. Så... när vi försöker relaxa den så händer ingenting. Vi kan ta den här. Från 3an till 5an. Och 1 plus 4 är 5. Det är billigare än oändligheten. Avståndet är då 5. Och vad har vi kvar för båge som vi inte har gjort i det här varvet? Jo, den där. Eller började vi med den? Det kommer jag inte ihåg. Vi kanske började med den. Ja, det spelar ingen roll. För antingen så tar vi den nu, som sista i det här varvet. Eller så blir det då i nästa varv. Och om vi tänker oss att vi gjorde det här i sämsta möjliga ordning. Ja, då hade vi börjat med den där och sen tagit dem där. Så att säga att vi har kört klart det här varvet. Och sen ska vi ta alla bågarna igen. Och den enda vi inte har tittat på än som någonting kommer att hända med. Ja, det är ju den här. Och minus 2 plus 2. Vi har hittat en genväg. Vi kan ta oss till femman med avståndet 0. Så. Och nu är vi klara. Men det vet vi inte. Eller rättare sagt, algoritmen vet inte det. Utan den kör 2 varv till. Och det händer ingenting i de varven. För att titta här att den här... ja, vi hittar en båge från 1an till 2an som kostar 3. Ja, men vi hade ju redan avståndet 3. Vi hittar en båge från 3an till 4an som ger 1 plus 1 ger 2. Ja, men här är det ju minus 2 redan, så det är billigare. Vi kan titta på minus 5 igen. Den bågen från 2an till 4an, ja. Till 2an kostar det 3 och sen minus 5, då blir det minus 2. Men jag har redan minus 2.
Så att om jag redan har hittat den kortaste vägen, då spelar det ingen roll hur många gånger mer jag försöker göra relax. Det som kan vara intressant är det där med negativa cykler. Och vi har ju sett att minus 5 var inga problem. Den klarar det. Men om vi har en negativ cykel, och då ska vi då ha en här med en annan graf. Och så ska vi köra Bellman Ford på den här. Och vi ser då att det där kommer inte att funka, för att jag kan köra hur många varv jag vill. Det blir billigare och billigare. Men vi gör det, vi ser vad som händer. Gör, och det är alltså två noder. Gör två gånger. Relaxa. Alla två stycken bågar. Och det spelar ingen roll vilken ordning jag gör. Jag ska börja med att sätta avstånden till oändligheten. Vi har ju den här startgrejen här, oändlighet. Jag vet att om jag gör det här nu, jag gör relax på båda bågarna två gånger, då kommer jag att ha hittat kortaste vägen till alla. Det har vi ju sett tidigare. Det är bara det att här blir det ju konstigt. Men vad är det som händer? Jo, vi provar. Jag kanske råkar i första varvet börja med den där. Ja, oändligheten minus 3 är fortfarande oändligheten, går inte. Men här då, från ettan till tvåan, avstånd, och jag skriver fel. Jag skrev att avståndet till ettan är oändligheten, det är det ju inte. Utan avståndet från startnoden 1 till sig själv är ju 0 förstås. Säg till mig när jag gör fel i fortsättningen. Däremot då, från ettan till tvåan, 0 plus 2, då har vi då hittat den. Okej. Okay. Det var första varvet i den här yttre loopen. Och så ska vi då gå igenom alla bågarna en gång till. Vi kanske gör det i samma ordning, eller i en annan ordning. Vi kan ju ta den här ordningen först, att vi börjar med minus 3 här. Ja, tvåan, avstånd 2 från startnoden, minus 3. Så att då så har jag faktiskt hittat en väg till startnoden som är minus 1. Som är kortare än att bara stå kvar där. Och sen har jag den andra här, så att minus 1 plus 2. Ja, men titta, det blir ju minus 1, så att jag har hittat en kortare väg. Det vill säga, jag kör ett extra varv, tjänar minus 1. Eller tjänar 1, och sen kan jag gå ner till 2:an. Så har jag en kostnad på... Nej, nu tänkte jag galet här. Inte minus 1, utan 1. Eller hur? 2 och sen tillbaka till 1:an ger minus 1 i avstånd till 1:an från sig själv. Och sen så relaxar jag den här bågen. Från minus 1 plus 2, då får jag kostnad 1 till att komma till 2. Och då har vi gjort Bellman Ford 2 varv här, precis som man ska. Och vi har då åtminstone troligt gjort, även om vi inte har bevisat det matematiskt, att det här kommer att hitta den kortaste vägen. Det vill säga, när man har hittat den kortaste vägen, då spelar det ju ingen roll hur många mer relax man gör. För det går inte att hitta någon kortare väg än den kortaste vägen. Det är bara det att vi provar. En gång till. Relaxa alla bågar. Alla två stycken bågar. Vi försöker relaxa bågarna. Och vad hittar vi då? Ja, vi kanske börjar med den här då.
Minus 1 plus 2. Ja, det är fortfarande 1. Så där hände ingenting. Jag hittade ingen kortare väg. Men här då? Den här bågen här. Ja, det kostar 1 att ta sig till 2:an. Minus 3. Titta, jag har hittat en kortare väg. Minus 2 för att komma tillbaka. Det vill säga, jag kör 2 varv i den här grafen. Och det där motsäger ju... Jag lyckades hitta en kortare väg efter att jag hade hittat den kortaste vägen till alla noder. Och det går ju inte. Nej, det går inte för att det finns ingen meningsfull lösning till kortaste vägen-problemet. För det är ju bara att köra runt här så blir det hur billigt som helst. Så att den här sista grejen nu, att en gång till köra relax på alla. Och om det är så att vi hittar en kortare väg, om någon relax lyckas. Om någon relax lyckades minska. Ett avstånd. Eller något avstånd. Någon relax lyckades minska avståndet. Ja, i så fall så. Då finns det ingen lösning. Eller annorlunda uttryckt, ingen meningsfull lösning. För att avståndet till alla noder som går via den här cykeln är minus oändligheten. Så då tror jag vi kanske har förstått Bellman får egentligen här. Det vi ska göra är alltså att en gång för varje nod gå igenom alla bågarna och försöka relaxa dem. Då har vi garanterat att hitta lösningen om det finns en lösning. Och sen då kör vi ett extra steg, relaxa alla bågarna en extra gång. Ja, om det då var någon kortare väg som vi hittade efter att vi har hittat den kortaste vägen. Om det finns en sån. Ja, då var det ju fel här. Så, då ska vi krångla till det genom att skriva pseudokod. Pseudokod för Bellman Ford. Ja, vi har ju egentligen skrivit lite pseudokod här, men nu ska vi ha pseudokod som är lite mindre pseudok, lite närmare riktig kod. Bellman Ford, och vi ska skicka med grafen. Antingen grafen G som innehåller de två mängderna med bågar och noder. Eller skickar vi dem som separata mängder. V och E för vertices och edges. Och vad är startnoden? S. Och det allra första vi gör, precis som med Dijkstra, är att initiera grafen, sätt alla avstånd till oändligheten utanför startnoden och sätt föregående nod i kortaste vägen för alla noder till nil. Så, for each vertex in mängden V, det vill säga alla noder i grafen, utom startnoden S. Vi sätter dess, och den ska heta någonting V till exempel. Jag har en loopvariabel V här som man loopar igenom. Nej, det var för kladdigt där, jag suddar. For each vertex V in S. Nej, inte S, varför gör jag det? In V, except S. Sätt hittills kortaste hittade avståndet till oändligheten. Och föregående nod till
NIL, för det finns ju ingen föregående nummer. Och när det gäller startnoden så har ju avståndet D till startnoden från sig själv är 0. Och vi ska sätta föregående nod till NIL också. Jag tror det är precis samma kod som vi hade på Dijkstra. Och fortsätter vi nästa spalt här. For. The number of vi ska alltså göra en loop där vi går igenom loopen så många gånger som det finns bågar. For each edge. Och jag skriver U, V, det vill säga det är bågen från nod U till nod V. In i mängden av bågar. Relax. U, V. Och sen hade vi ju en vikt också som är vikten för antingen just vikten för den bågen eller att vi har en viktfunktion som man skickar med och sen får man anropa den med U och V. Men för varje båge vi tittar på som vi ska försöka göra relax på så ska vi veta hur vikten på den bågen. Och det där var ju den biten som är garanterad att hitta en lösning om det finns en lösning. Nu kommer det här sista steget. Vi ska kolla om det inte fanns någon lösning. Så då går vi igenom alla bågarna en extra gång här. Det vill säga den här inre loopen här. Upprepar vi igen fast bara en gång nu istället för en gång för varje nod. For each edge U. Relax, U, V och W. Och om den där lyckades. Om man lyckades göra relax. Och då ska vi ha något sätt att. Vi kan ju göra så att relax får returnera sant eller falskt. Eller så gör vi samma koll som man normalt gör inne i relax. Man kollar om startnoden för den här bågen U. Plus avståndet W. Är större än avståndet till V. Det kan vi ju skriva istället för relax här. If U.D plus vikten från U till V. Om det är mindre än det gamla hittade avståndet. Det här är ett V här så att jag är lite tydlig här. Om det är mindre än V.D. Det vill säga, vi lyckas relaxa. Ja, då har vi ju hittat att det inte finns en lösning. Så jag gör return false. För att visa att det misslyckades att hitta en lösning. Och sen då, allra längst ner här när vi har kört igenom alla allihopa. Då gör jag return true. Så att den här funktionen Bellman får då. Förutom att den hittar lösningen, om det finns en lösning, så returnerar den sant eller falskt beroende på om det fanns en lösning eller om det inte fanns en lösning. Frågor och kommentarer på Bellman Ford. Nej, som sagt, jag tycker den är enklare. Till och med mycket enklare än Dijkstra. Det är bara det att den är. Eller, kör en massa relax. Och sen kör några extra relax.
Vad är det för tidskomplexitet då? Täta. Ja, vad då för något? Ja, vi har ju två loopar. Vi loopar igenom antal gånger som det finns noder. Och i den inre loopen för varje då nod så går vi igenom antalet bågar. Så att den här relaxen här kommer att köras antal noder gånger antal bågar stycken gånger. Så jag skriver det helt enkelt här. Antal noder, stora V inom sådana absolutbelopp för att visa antal, gånger antal bågar, E med absolutbelopp. Och det är ingenting konstigt som vi hade med bredden först och sånt här, att det blir ordo istället för täta, för att vi kommer ju faktiskt att gå igenom alla. Vi kommer att göra de här så här många operationer. Och sen är det visserligen så att vi gör, här ska man kanske då skriva V plus 1. För vi har ett extra varv här. Men plus 1 försvinner i komplexitetsnotationen här. Det här motsvarar ju då V gånger E plus 1 gånger E. Och ni kommer ihåg att man struntar i de små termerna. Den där kan man då strunta i, för att den är mycket mindre än den där termen. Så att den tar vi bara bort. Om V är 1000 så är den här 1000 gånger mindre. Och kommer ni ihåg tidskomplexiteten för Dijkstra? Den var, vad var den för något? Den berodde ju på hur man gjorde den där prioritetskön. Men en bra prioritetskö så var det antal noder gånger logaritmen på antal noder. Plus antal bågar, E. Och det är ju en mycket bättre tidskomplexitet. Här har jag ju V gånger E. Säg att det är 1000 bägge. Det finns 1000 bågar och 1000 noder. Det här blir ju 1 miljon om man bara räknar ut uttrycket som det står. Det här blir 1000 gånger, ja, vad är 2 logaritmer för 1000? Det är 10. 1010 plus 1000. 2010 skulle det där bli då. Medan det här blir 1 miljon. Och 1 miljon är mycket större än 2010. Så att vi ser ju lite informellt här att Dijkstra har en mycket bättre tidskomplexitet. Men den har ju då problem med negativa bågar och den har problem med negativa cykler. Vilket Bellman får klara. Så att vi köper bättre. Den klarar en större klass av grafer men tar lite längre tid att köra. Bra. Då är vi klara med grafsökning. Ja, det finns en algoritm till som jag nog har glömt att ta med. Vi ska se här. Ja, det finns. Om man vet att grafen är en sån här riktad icke-cyklisk graf, en DAG, Directed Acyclic Graph, i så fall så kan man göra en lite smartare algoritm här, men vi sparar det. Istället tänkte jag väldigt kort här nu gå igenom hashtabeller. För, vad är en hashtabell för någonting? Jo, en hashtabell är ett sätt att snabbt hitta saker i en datastruktur. Hashtabell, och ordet hash här då, det är samma som hash potatoes som man kan köpa på McDonald's. Sönderhackad potatis. Man hackar sönder någonting. Och vi ska se vad det är sen som man hackar sönder här i hashtabellen. Men någonting är det. Och anta nu
att vi har en massa tal. För enkelhets skull, säg att det är talen 0 till 10. Vi vet att de data vi har är från 0 till, och vi kan göra det lite ännu enklare för oss, 0 till 9 säger vi. Det är ensiffriga tal. Och så har vi dem i en array. Här har jag talet 7, talet 3, talet 9, talet 0, talet 1. Hur hittar jag om talet 9 finns i arrayen? Ja, jag får ju helt enkelt leta igenom den. Så att om den är en stycken lång, så att att hitta ett tal, om det finns i min array här, ja, det är ju täta av en. Jag måste leta igenom allihopa. Och ni vet att om jag har sorterat dem i ordning så kan jag snabba upp det här lite grann. 1, 2, 3, 4, 5. 0, 1, 3, 7, 9. Jag kan göra binärsökning här. Det vill säga att titta på mittenelementet, 3. Ja, det är mindre än 9, så då går jag till höger. Här har jag 7, också mindre än 9, så jag går till höger. Jag delar upp i 2 hela tiden. Och precis som med avståndet till månen i millimeter, hackar man, delar man det på mitten 38 eller 39 gånger, så kommer man ner på en millimeter. Och om man delar en stycken tal, ja, då blir det ju 2 logaritmen av en. Och att en 2 logaritm struntar vi, säger bara loggen. Då får vi bättre tidskomplexitet. Men å andra sidan så måste vi sortera den där arrayen hela tiden. Om man nu gör så här istället. Vi har en ny. Och så ser vi till att den är inte 5 platser lång, utan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och nu numrerar jag från 0. Bokens rejer brukar ju börja på 1, men den här rejen A här, den numrerar vi från 0 till 9. Och så gör jag så att jag stoppar in de här talen på motsvarande plats i rejen. Så talet 0, eller vi kan ta den här övre, talet 7 här, hamnar på plats 7. Talet 3 på plats 3. Talet 9 på plats 9. Talet 0 på plats 0. Och talet 1 på plats 1. Och sen får vi på något vis kryssa för de andra då, att det är tomt där. Om jag nu vill kolla om, låt oss säga, nummer 9 finns i arrayen, hur gör jag då? Jag har så lagt varje tal på det talets motsvarande plats i arrayen. Ja, talet 9 ligger på plats 9 i rejen. Så för att hitta nian här, om nu nian finns, ja, då är det ju bara en enkel rejindexering. Sådär. Och vad är det för tidskomplexitet på det? Hur lång tid tar det att gå till en plats i rejen? Vad sa du? Nej. Linjärt är ju om man måste leta igenom hela arrayen. Och hade det varit en länkad lista, ja, då hade det varit linjärt. Men en array i C eller vilket språk som helst, det brukar ju bara vara gå till den platsen. Så att vi har konstant tid och väldigt låg konstant tid också. Det går jättefort att gå till plats 19 eller 7 eller 3 i arrayen. Det här är nästan en hashtabell, men inte riktigt. Det här är vad vi kan kalla direktadressering. Jag letar efter tal nummer 3, ja, då går jag till plats 3 och tittar, där var det. Jättesnabbt. Nu så är det inte talen 0 till 9, utan nu är det vilka naturliga tal som helst. Ja, om vi ska göra samma sak
när våra data kan vara vilka naturliga tal som helst. Det kan vara 7 och 9, men det kan vara 32 miljoner också. Då blir det ju en väldigt lång array med väldigt mycket tomma platser. Och det är förmodligen inte ens görbart. Men låt oss säga så här, att nu kommer den här hashen här, hashfunktionen. Vi inför en hashfunktion av vårat riktiga tal, våra riktiga nyckel. Och så hackar vi sönder den lite. Enklaste sättet att hacka sönder den, det är att ta modulo. Ni vet moduloperationen, det som man skriver med procent i C, ger heltalsresten vid division. Och om jag gör modulo 10, jag skriver procent här. Det är modulo-notation i C. 10. Ja, heltalsresten om jag delar ett tal med 10, det blir ju entalssiffran. Så att exempelvis hash 2019, vad blir det? Heltalsresten om man delar 2019 med 10. Vad är entalssiffran i 2019? Okej, vad är entalssiffran i 2019? 9. 9, precis, tack. Vad är heltalssiffran, entalssiffran i 47 kan vi säga? 7. Vad är entalssiffran i 7? En gång till. Jag hörde inte riktigt vad ni sa. Ja, det ska vara 7. 7, ja, det är ju 7 det också. Om jag delar 7 med 10 så blir det 0 och så blir det 7 över. Och sen så tar vi våran array här. Noll, ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Noll, en, två, tre, fyra, fem, sex. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Det ska inte vara elva. Så, och nu istället för A så kan jag kalla den H för hashtabell. Och det jag gör nu, när jag ska lägga in några tal här. Vi kan ta 2019, 47 och 7. Ja, det är att jag kör dem genom hashfunktionen. Får ett hashvärde. Som är 9, 7 eller 7. Och så lägger jag in dem på den platsen i rejen. Så 2019, ja, den ska vara på plats 9 här. 2019. 47, ja, det ska vara på plats 7. Och nu ser ni kanske att det kommer bli ett problem alldeles strax här. Men låt oss vänta med det problemet lite grann och lösa det sen. Jag vill bara visa hur väldigt snabbt det kommer att gå att hitta saker här. För att hitta 2019 i hashtabellen. Ja, jag kör det genom hashfunktionen. Det blir 9 även nu när jag letar efter det, precis som när jag la in det. Och så går jag till plats 9. I arrayen som nu heter H istället för A. Och det är det som är en hashtabell. Jag gör först hashfunktionen för att göra om den riktiga nyckeln till ett hashvärde som går att lägga i hashtabellen här. Och sen så går jag bara till den platsen, då hittar jag talet där. Eftersom jag har väldigt många möjliga naturliga tal, oändligt många till och med, men även om vi har nöjer oss till med 32 bitars heltal så i datorn så blir det också väldigt många, så finns risken att det blir kollisioner. Redan här, det tredje talet, jag ska lägga in 7. Ja, där har jag ju redan en plats och då får man det som kallas en kollision. För 7:an försöker ställa sig på den parkeringsfickan där och den var redan upptagen. Ja, då får man lösa det på något vis och det går att lösa på olika sätt. Man kan antingen ha en hashfunktion till eller så
tar man bara nästa ruta. Vilket då innebär att om jag letar efter 7 i tabellen och så har jag lagt den där. Då blir det lite krångligare. Det räcker inte att köra hashfunktionen, hittat det plats 7 och sen kolla där. Utan jag måste kolla på nästa ända tills jag hittar en tom ruta. För då vet jag att då fanns ingen 7. Alternativt så gör man någon form av länkad lista här. Så flera sätt att hantera kollisioner. Men grundprincipen för hashtabeller är alltså att göra om den riktiga nyckeln, till exempel ett naturligt tal, till ett mycket mindre tal som kan användas som index i en array. Och så går vi bara till den platsen så hittar vi. Och det gör ju att vi får en väldigt bra prestanda här. Det går jättefort. Vi behöver räkna lite grann. Det är inte så mycket jobb här. Och sen går vi bara till rätt plats. Så länge som vi inte har väldigt många kollisioner. Vi kommer att prata vidare om det nästa gång. Liksom olika typer av hashtabeller och olika typer av kollisioner. Men ni inser ju redan nu att har jag 1 miljon tal och stoppar in det i den hashtabellen. Då kommer den att urarta till 10 stycken länkade listor med ungefär 100 000 tal i varje. Och då blir det inte ordo 1 längre, då blir det ordo 1. Men det jobbar vi vidare med nästa gång. Nu har ni sett grundprinciperna för hashtabellen. Okej. Okay.